18. Talet 50 fakultet beräknas. Undersök hur många nollor det finns i slutet av detta tal. Trevlig uppgift. Det kräver lite fiffigt strategitänk. Men i grund och botten så ställer man sig frågan, okej, vad är det som krävs? Vilka primtalsfaktorer krävs för att vi ska få en nolla? Jo, det krävs en tvåa och en femma. Och då är frågan istället, okej, i talet 50 fakultet, det är ju en enda lång multiplikation av en massa faktorer, primtalsfaktorer, skulle vi kunna göra detta till. Och frågan är då, hur många sådana par, 2 och 5, 2 gånger 5, finns det i 50 fakultet? Det är det vi ska reda ut. Och kommer det finnas lika många tvåor som femmor? Nej, troligtvis inte. Det kommer ju finnas en förfärlig massa tvåor. Eller en förfärlig massa. Men vartannat tal har ju en tvåa i sig. Och vissa av de där talen, 4, 8, 16, de har ju multipla tvåor. Det kommer finnas gott om tvåor. Så det första vi kan konstatera är att vi har gott om tvåor. Och sen behöver vi inte tänka mycket mer på det. Det vi behöver undersöka är hur många femmor finns det bland alla de här 50-talen. Hur många femmor finns det? Ja, det finns en femma i vårt femte tal. Så vi har en femma i 5. Vi har en femma i 10, 15, 20, 25. Men där har vi faktiskt två stycken, det får vi komma ihåg. Det är 5 gånger 5. Det finns en femma i 30, 35, 40, 45 och 50. Men i 50 har vi också två stycken. Det är 2 gånger 25. Så hur många femmor har vi? Jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vi har 12 stycken femmor. Och vi har garanterat 12 stycken tvåor. Vi behöver inte ens kolla det. Men vårt annat tal är ju jämnt. Och där finns det ju en tvåa. Och vi har ju 50-tal. Så vi har ju definitivt mer än 12 stycken tvåor. Men det betyder att vi kan bilda paret 2 gånger 5. 12 gånger. 12 gånger. Och det kommer ge oss 12 stycken nollor i slutet av det här talet. Och det är svaret på den här uppgiften. Det kommer att vara 12 stycken nollor i slutet. Ett mycket stort tal kommer det vara.